God kväll, mycket välkommen ska du vara till Rallycross EM här på Viasat Motor. Det är den andra deltävlingen i årets mästerskap som ska avgöras på den här banan som heter Circuit Kerlabo som ligger i Cohiniac i Frankrike. Den nordvästra delen utav Frankrike. Massor med folk på plats för att följa de här tävlingen. Inte konstigt med en skrälldus med fransmän också på startlinjen. Till exempel den här killen, Jean-Luc Payet. En riktig hjälte i de här sammanhangen. Jean-Luc Payet som naturligtvis vill göra sitt allra bästa här på hemmaplan. This is your home track. What's the secret to win here? It's my home track. Many people. I win two years ago. I do the best. For the moment the car is going well and the time is not too bad. Hemmabana alltså för Jean-Luc Payet som vann här för 2 år sedan och han kommer göra allt han kan för att vinna såklart. Men det är ju tufft motstånd han har emot sig i den här EM-deltävlingen såklart. Men vi ska ha en viss fördel av att köra här på hemmabana såklart. Person 207 som man har och tävlar med. Payet som har varit med länge och varit med i toppen i Europa. Europatoppen länge ska jag säga. Och har bland annat tävlat mot Kenneth Hansen som även är på plats och kör här i Frankrike. Med förhoppning om att kanske förbättra den där tredjeplatsen från första racet då i Portugal. This is the home track of Jean-Luc Payet. He's the favorite. What's your strategy to beat him? I mean, to beat him you need to be quicker, but Jean-Luc is always quick on home circuit and in his home country. So, of course, he will be a main competitor. But we try to focus on our work, me and Liam, to step up both the cars and to be, help each other to be quicker. So, and then in the end we will see if we can reach the A-final and what we can do, but of course we want to win both of us. Kenneth Hansen alltså som sagt var trea i premiären då som vanns utav Mikael Jernberg före Sverre Isachsen. Och Kenneth är bra sugen tror jag på att förbättra den positionen och har ju definitivt förmågan och berättar ju också att han och Liam Doran då kommer ju att försöka jobba tillsammans för att få ut maximalt av materialet här på Payets hemmabana som han som sagt måste vara snabbare ändå om man ska vinna här. Payet som alltid är favorit. En annan kille då som är med och vill slåss om det, nämligen Ludvig Hundspett, norrmannen. Last season you stopped with Rallycross and now you're back with a new car and a new team. Yes, a new team. Last year we have a problem in Germany and we and the team decided to stop when we have no possibility to win the championship. So I get the offer from Nürtberg to drive his car for this season and I said yes, and now we are here. We have a little bit more adjustment for the traction and like that, but otherwise the car, for the handling of the car, is okay. It was a little bit more torque on the Volvo and this car, so it's a little bit difficult with changing gear. It's not so strong down for this car, but I'm learning and learning, so the car should be okay when we have drive some races. Ja, Ludvig Hundspett som bestämt sig för att sluta med rallycross, men som alltså kommer tillbaka i nytt team och i en ny bil till den här säsongen. Så att det skiljer sig lite grann mellan den Volvo han åkte tidigare och den här Ford Focusen som han nu använder sig av i årets mästerskap. Laddade igen såklart inför den här andra deltävlingen i mästerskapet. Ludvig Hundspett som slutade 10 i den första race, i den första racehelgen då som kördes i Portugal, och den positionen vill han garanterat förbättra. En annan norrman som är på hugget är ju förstås Mårten Bermingrud som även han har ambitioner att vinna här i Frankrike. In 2008 you had a major crash in Holland. But now you're back for a full season? I hope so. The budget is not ready complete yet, but I hope to do it. So we start with these two first races, and I hope also to go to England, Hungary, and we take it after. But maybe have for 70% of the
the season so far, but I hope to manage every race. We do a lot of testing with shield boss, with the suspension and these things, so these things are much better this year than last year, so I hope that can help us. What was the first impression here on the track? Yeah, we had the fifth time on the first practice, and I was only 1.5 tenths back, so I think that was very good. So, but I have to fix up with the dust, because a big problem with the dust here. So, but the feelings are good so far. Värmingen är alltså som hade en stor krasch 2008, men som är tillbaka nu med förhoppningsvis en full säsong. Han sa att han inte har budgeten klar riktigt ännu, men ska åka ett antal tävlingar i alla fall. Kommentera på slutet något som kan bli ett problem här, nämligen dammet. Det är väldigt torrt och dammigt på banan. Och det där kan vara ett stort bekymmer faktiskt för förarna då med sikten framför allt. Annars så var han laddad, Bermin, du har testat en hel del framförallt med fjädringen på bilen då och lär sig hela tiden lite grann. Andreas Eriksson då i sin Ford Fiesta, också med segerambitioner, lyckades inte i den första tävlingen 100%, har varit in hos FIA och pratat om just förhållandena på banan där de inte var helt nöjda med att det är så pass dammigt som det är och bestämde sig för att säga till i förväg istället för efter det har hänt någonting. The problem was it was a little too much dust on the track and we were a little worried that it should be more, and if you get too much dust we can't see what we're driving and the bad accident can happen, and it's better to tell them directly when we have a problem and not complaining after the accident. So basically it was, you know, in precautions for the race, so it was a good will from us to show that we need to do something. Everyone thinks my car is good when it really really pushes stages, but it pushes tracks, but I think the car is quite overall fast. It's more or less who drives the car that is the difference. So I think the Fiesta will be good here. Hoppas det, att Fiestan ska funka bra på den här banan, och som sagt, de tyckte att det var bättre att säga till om dammet då i förväg för att försöka bemästra det på bästa sätt. De har hållit enkelt vattna banan då för att binda upp lite grann av dammet då för att öka sikten när man är ute på banan, och det här löstes av sig själv delvis under helgen. Man fick en del nederbörd. Andreas Eriksson är laddad i alla fall inför dagens tävlingar. Laddar hårt, Göran, det kan vi ju se på de här bilderna. Och då är det alldeles strax dags för det första hitet där just Andreas finns längst ut. Jos Kuipers, holländaren, Pavel Kotny från Tjeckien, Marc Laboule från Frankrike, Jérôme Grosjean är den femte föraren, och Andreas med vinstambitioner såklart. Gör en halvdålig start, men allra sämst start gör Jos Kuipers som kommer iväg allra sist. Andreas på utsidan där, har nummer 13 Kotny framför sig. Mycket överstyrt in i första kurvan där, men kommer iväg riktigt hyggligt gör han, Andreas, samtidigt som Kuipers får in i det så kallade jokerspåret då, som går på insidan här faktiskt. Ett spår som kräver en hel del av förarna. Jokerspåret som alla måste ta minst en gång. Andreas i ledningen alltså med Kotny på andra plats. Start nummer 65, Jérôme Grosjean är trea just nu då. Sen är det Marc Laboule som hänger med där bakom också. Men Andreas ser ut att kunna kontrollera det här inledningsvis i alla fall. Ni ser hur dammet är ändå. Trots att man har påpekat det här så går det ju inte att fixa till helt och hållet. Ingen jättelucka bakåt till checken i det här läget, men fortfarande kontroll på läget i alla fall för Andreas Eriksson. Fortsätter åka riktigt, riktigt hårt. Kotny skuggar på andra platsen. Marc Laboule är trea just nu. Nästa bil försvinner in i jokerspåret som är just Laboule då, som tog det här insidesspåret. Andreas har ju en liten bit kvar när han väljer att gå in. Kotny hänger på där bakom, har inte heller kört jokerspåret ännu. Nu har han fått upp farten ordentligt där, Eriksson, och har en ganska betryggande lucka. Här är de just rejäla uppställ. Och nu är de inne i jokersport, och vi ser att Andreas kommer ut i täten även efter det. Men Kotny däremot hamnar ner på en tredje plats.
har Jérôme Grosjean alldeles bakom sig, Jeanin som blir omkörd av Laboul alldeles på slutet här, men Andreas Eriksson fortsätter i täten och tar hem det här första hitet i den första omgången. Sen slutade Kuipers, tog han de andra platserna, han som gick in i jokerspåret på redan på första varvet. Kutny blir alltså tre, Laboul fyra och Grosjean blir femma. I have some problems I are looking for in the car, so I've been a little worried that the speed is not enough. You want one of these? So I was when I missed this, I was quite okay in the start, but then I thought, shit, now I can't be in the lines. I have to make a move, and I did a try, and it works. So I think that was quite spectacular. Okay, thanks. Andreas Eriksson som berättade att han hade lite bekymmer som de kollade på bilen där, men det löste sig i alla fall. Han gjorde en ganska modig manöver där och det lyckades ju, berättar han, och kunde ta hem hitsegen. Dags då för det andra hitet med Stil Golov Stekka Valfridsson mot nummer 6 här, Jean-Luc Payet. Men det finns en Payet till i startfältet, nummer 76, Fabien Payet. Så han är en Peugeot 207, Stekka som vanligt i sin Renault Clio. David Meslier och David Geni är de övriga som är med till start här. Stekka längst ut, samma startspår som Andreas Eriksson hade alldeles nyss. Jean-Luc Payet på insidan här har ju fördelen av det. Och titta vad som händer med Stig-Olof Alfredsson. Han får sig en tryckare av Fabien Payet. Båda blir stående. Tyvärr för Stekka så får han ju bekymmer inledningsvis här och kommer sist iväg. Och dagen är ju mer eller mindre förstörd för honom. Det var väldigt, väldigt tråkigt. Desto bättre då för Jean-Luc Payet. Alla längst fram har ju en enorm lucka ner. Åker på riktigt, riktigt bra. Lite inboardbilder ifrån Payets bil. I sin Peugeot 207. Men titta vad som händer här. Vänster fram har punkterat. Och nu är det inte lika roligt längre att heta Jean-Luc Payet. Nu är det tufft att ta sig runt här. Det kommer väl näppeligen att klara sig. Bakom jagar nummer 82, David Meslier. Så han är en Renault Clio-bil och Payet har inte en chans att styra in bilen när han vill ha den, utan blir tyvärr tvungen att åka åt sidan och släppa resten av gänget förbi sig. David Geni också då, nummer 86 förbi Payet. Så både Stekka och Jean-Luc Payet har bekymmer, alltså två av favoriterna skulle man kunna säga då i det här hitet. Båda försvinner och det blir Meslier som ganska lätt så här långt i alla fall håller ledningen för Geni. Fabien Payet försvann ju också, det är ju bara två bilar kvar och vi ser att det är Geni som tar över ledningen när Meslier har varit in och tagit sin vända in i jokerspåret. Ja, Geni åker bra. Meslier hänger på. Och dammet ligger tätt över banan fortfarande. Alldeles, alldeles för torrt. David René åker utan att egentligen vara pressad bakifrån i det här läget i alla fall. Tar också målflaggen som seger för just David Meslier och sen blir det Fabien Payet. Stig-Olof Alfredsson och alla sist där hittet då Jean-Luc Payet som inte heller tog sin mål. Det såg ni, han fick överge sin bil. Har vi nästa hit då där vi har dubbelt svensk på startlinjen, Micke Jernberg och Kenneth Hansen, Mårten Bermingrud och Ludvig Hundspett de övriga. Ja, det är det inte än. Vi ska ju se en repris på starten här i det andra hittet först. Vi har fifth position in the heat and in the start, so we went in the first corner and we was second behind Jean-Luc Payet. I think but somebody hit me there so I make a spin on. The day was destroyed for me. Så är det. Här reprisbilder på det en gång till. Det är alltså Fabien Payet som kommer högt upp på kurben där. Ni ser ju så brant den är. Och när han glider där uppe, ja, då kanar bilen ut och träffar Stig-Olof Valfridssons bakhjul. Och han blir ju vänd in i den där kurvan och då är han ju körd naturligtvis. Här har vi Mikael Jernberg, så ska det vara. Då har vi Hundspett bredvid honom då. Sen är även Kenneth Hansen och Mårten Bermingrud i det här tredje hitet i första omgången. Se om Hansen kan komma iväg ordentligt. Sonen Timmy gjorde ju bra ifrån sig i helgen i Barcelona när det gäller Formula BMW. Två andra platser. Det blir någonting att matcha det för pappa.
samtidigt som vi ser att man har flyttat undan Jean-Luc Payet från hitet innan. Jernberg på insidan bör väl ha fördelen in, och det har han också, men det är trångt och det är tufft, och det är Hansen som går på ställ och tar täten faktiskt före Jernberg, men klarar han verkligen det där? Han får mycket överstyrt och tappar väl greppet lite grann i gruset där. Startar med 20 också, Mårten Bermingrud vill vara med. Men det är Jernberg som alltså rundar och tar sig förbi Kenneth Hansen. Dubbelt svenskt i täten före Bermingrud. Se om Kenneth kan sätta lite press på Jernberg som alltså vann den första deltävlingen i Portugal. Två superrutinerade svenskar vi åker med. Kenneth Hansen som skuggar Jernberg så gott han kan. Det är en bilängd, kanske ett par bilängder emellanåt som skiljer emot bara. Det är riktigt, riktigt tajt de här två emellan. Men Jernberg fungerar bra där framme. Har inga som helst problem att köra runt den här banan. Men om man naturligtvis är pressad så har han ändå kontroll på läget. Och ser väl i alla fall någonting alla längst fram där. Vilken är tansen nu? När han tar det så kallade jokerspåret på insidan. Och frågan är om han ska komma ut framför den som var närmast efter. Nej, han är passerad av Bermingrud där. Tyvärr. Tredje plats då för Kenneth Hansen. Och se att luckan har vuxit fram till Mikael Jernberg i täten. Och det är Ludvig Hundspett, inte Bermingrud, som är på andra platsen såklart. Ludvig Hundspett nummer fem. Där är det tufft de två emellan och Kenneth råkar väl lite illa ut där. Men Mikael Jernberg, han har läget fullständigt under kontroll. Även när han är inne i det så kallade jokerspåret. Här kommer han och han har sällskap utav start nummer 5, Ludvig Hundspett där bakom. Där kommer Kenneth som klarar sig och tar tillbaka andra platsen när Hundspett nu har varit inne och tagit sin sväng i jokerdelen på banan. Jernberg tar lätt hitsegen före Kenneth Hansen. Hundspett blir faktiskt sist i hitet med Bermingrud på tredje plats. Ja, Mikael Jernberg, bra inledning på den här dagen för segraren i säsongens win första. Win last week in Portugal, and now the fastest in the first heat. Looks good. Yeah, it looks very good. We had some problems with the car in the first three practice, but now in the time practice and now in the first heat, the car works better and better, and I learn more of the track and the car. So yeah, it's going better and better. Då rullar vi fram de tre sista i första hitomgången. Sverre Isachsen, Kjell-Arne Smerud och Liam Doran. Här har vi Doran i en Citroën C4. Sverre Isachsen är en gulvita Ford Focusen och Kjell-Arne Smerud i Fiesta kommer inte alls iväg ordentligt och är klar trea iväg efter start. Isachsen viker av direkt in i jokerspåret. Ja, det kan vara ett lyckodrag det för honom. Doran och Smerud. Isachsen är faktiskt före Smerud. Men för Doran handlar det om att bygga upp en lucka nu så att det räcker för honom att komma ut framför Isachsen när han har varit inne och gjort sitt tur i jokerspåret. Långt ut i lösgruset där och tappar lite grann fart. Vi smerar ut in i jokerspåret. Han tappar ju naturligtvis mycket mark till Isachsen. Ingen chans. Ska vi se då när det är dags för Liam Doran att gå in. Thank you.
Isachsen fortfarande på behörigt avstånd från Doran i sin Citroën C4. Vi ser att Smerud har inga möjligheter att hänga på de här två här framme. Frågan är då allt som Doran kommer att klara, Isachsen eller inte. Isachsen åker tajt och inte så yvigt för att spara lite tid. Här har vi nu Liam Doran inne i jokerspåret. Och där nere kommer Isachsen. Doran! Oh, han gör en grov miss in i däckbarriären inne i jokerspåret. Tokstressad över att försöka komma ut före Isachsen. Men kommer alldeles snett in där och får motorhuven över framrutan. Och ser han verkligen någonting att köra klart här hitet med? Det är frågan det. Det där är det sämsta som kan hända när man får motorhuven uppvikt mot vindrutan dessutom. Nej, det var en liten snöplig miss faktiskt utav Liam Doran då, som naturligtvis var sugen på att slå Isachsen här, men istället blir han trea i heatet, slagen även utav Smerud, och har sladdat runt trots att han ser knappt någonting ut genom vindrutan. Så här slutar alltså sista heatet i den första rundan. Ja, så kan det gå. Liam Doran alltså som kvaddar sin bil. I think I had enough of a lead to come out in the front. Obviously, I did the race and I was joking on the last lap. It was my first time at this track. I've only actually driven through the joker lap twice. So I just suppose a lack of experience. Maybe I pushed a little bit hard. I should have, many things, but that's racing. So, I'm happy because I was fastest, and still I think I have fastest lap time. So, I look forward to tomorrow, just to make sure no mistakes tomorrow. Han skyllde på dålig erfarenhet, lite erfarenhet på den här banan då. Han tog i lite för hårt. Vi ser att han får överstyrd först och sen returen då kommer lite för snabbt. Yeah, so misfires in the engine, that means you're changing the engine tonight? No, it's only electric problem. So we need to find some computer man and put the laptop on and see what's happening. I don't understand why this happening, because in the practice it was perfect. And now for the hit it was terribly. He misfired the whole time and so we are very happy to be second. Misställningar på Sverre Isachsens bil gör att han inte var nöjd med saker och ting. Det är inte något fel på motorn, utan det verkar vara något elfel. Resultaten då efter den första rundan: Jernberg för Isachsen, Eriksson, Genei och Kenneth Hansen. Då rullar vi fram för hitomgång nummer två. Vi startar med 7, Stig-Olof Valfridsson. Fortsätt råka med en sträcka. Som hade Fabien Payet i samma hit återigen. Payet som vände runt honom i första hitet han var ute. Och det är Doran som leder före Stig-Olof Valfridsson. Chris Paulin finns med i det hitet också, och startnummer 69 som är Frank Hello. Men det är Doran som leder före Stig-Olof Valfridsson. Vänta, han kom iväg den här gången i alla fall, även om han är tvåa. Doran återigen i täten, och ska vi se om han klarar det bättre den här gången. Vi såg ju vad som hände förra hitet han var ute då, när han missbedömde sin fart och spåret in i jokerspåret.
Doran med full kontroll där framme. Stig Olof på ganska behörigt avstånd. Kan inte sätta någon riktig press på Doran där framme. Rytten som likadan bil alltså som Kenneth Hansen. Tar också målflagg som vinnare. Ja, det där kontrollerar han från början till slut faktiskt. Det var ingen som helst bekymmer för Doran att vinna. Gör det före Stecka då. Och Fabien Payet, Patrice Poulin och Frank Hillo är sist i heatet. Liam Doran. He lost half a second on Michael Jernberg. Possible to catch him? For sure, always possible to catch him. I know where I lost it. I made one mistake on one lap. If I didn't do that, we'd be faster. But, you know, mistakes happen if you're on the limit. So it'll be interesting to see what happens in the third heat, because I think Michael will not run because he has two first positions now. So if I can get a good clean race again, we will see what happens. Tappar en halv sekund alltså på Jernberg. Han vet var han tappade den halv sekunden någonstans. Och han trodde inte Jernberg skulle köra sitt tredje heat eftersom han har två första platser. Man får ju räkna bort sitt sämsta resultat, och det är inte stor idé att åka det sista då för Mikael Jernberg, som hellre spar sig lite grann då. Vi får se hundspett nummer 5, vi har Mårten Berming nummer 20, vi har Alexander Töil i start nummer 88, start nummer 66, Jean Juin och David Meslier. Dessa fem ska göra upp om det. Nummer 5 där såg ni, Ludvig Hundspett i Ford Focusen. Det går brett. Det går riktigt brett in i första sväng. Och där startar nummer 88, Alexander Tulil, som blir omkörd där utav Hundspett, som ligger på honom stenhårt. Han gick väldigt, väldigt brett där, Tulil. Och Tulil och fick till slut se sig omkörd utav Hundspett. Men han fortsätter att sätta press på norrmannen i sin Volkswagen Golf. Ja, kul fight de här två emellan. Det är bara en 20-lapp mellan kofångarna. Och hon spelar inte en lugn stund där framme. Hon försöker att komma loss lite grann och lyckas väl med det. Inte fullt så hårt tryck längre från Tull. Mycket mer än en bilängd är det faktiskt aldrig. Någon spets som var 10 i den första deltävlingen i Portugal. Med förhoppningar om att förbättra den positionen. Trill hänger inte med riktigt genom hela heatet, utan Hundspett kommer loss meter för meter. Norrmannen kör lugnt och säkert utan att stressa eller förivra sig. Nu har vi Bärmingrud som faktiskt så när klämmer sig förbi Hundspett när han har varit inne och tagit sin tur i jokerspåret. Men Hundspett klarar faktiskt att komma ut framför, och det är dubbelt norskt längst fram nu. Mårten Bärmingrud på andra plats i sin Citroën C4. Och målflaggen är ute, och det är Ludvig Hundspett som vinner före Mårten Bärmingrud med Tyl på tredje plats. Där slutar det. Juin och Meslier avslutar då på fjärde respektive femte plats. Det svetsjobb behövs allt för att få bilen att fungera. I was a little surprised because he was going very high speed in the first corner. I didn't expect that, so I lose gear and everything. I do a mistake, but otherwise. But the car was not easy to drive either. Han sa det i Hundspett att Tull kom väldigt, väldigt snabbt, vilket han inte var beredd på in i kurvan där. Och han gjorde dessutom ett litet misstag, missade en växel, men han lyckades ju reparera skadan. Bilen var inte speciellt lättkörd, sa han.
Där Isachsen igen då. Tillsammans med startar med 21, René Munich och David Genet och Jos Kuipers. Dessa fyra gör upp om det, men Isachsen som tar täten in i första kurvan med just Jos Kuipers står på andra plats. Och Kuipers gör som han gjorde förra gången vi såg honom, direkt in i jokerspåret redan på det första varvet. Genet hänger på bakom Isachsen som har fått lite bättre snurr på grejerna nu då. Förhoppningsvis. Nästa man in i alternativspår, Genet. Kommer Isachsen. Då ser ni också Jos Kuipers då som är på tredje plats just nu, men det är väl en verklig andra plats skulle jag kunna tänka mig. Isachsen i täten försöker ju öppna upp så stor lucka som möjligt, sannolikt jokerspåret då på det sista varvet. Då åker vi med Sverre Isachsen med startnummer ett. Inget jokerspår på det här varvet i alla fall. Lugnt och stilla i täten och nu är väl luckan tillräckligt stor för att greja det där, skulle jag kunna tänka mig i alla fall. Nu är det Kuipers på andra platsen med startnummer 86, Genet, närmast bakom. Isachsen nu inne i jokerspåret. Nu ska vi se då om det räcker till för norrman att komma ut främst i täten. Ja, visst gör det, med lite marginal dessutom. Starkt kört utav Sverre Isachsen. Och imponerande starkt tar han hem segern i det här hitet för just Jos Kuipers med Genet på en tredje plats. Munich hamnar sist i sin Skoda Fabia. Tre gubbar kvar. Mikael Jernberg, Andreas Eriksson och Kenneth Hansen. Trippel Sverige ska göra upp om det där hitet. Det här kan bli en riktig drabbning. Jernberg med start nummer två. Bra start från in i spåret. Andreas kommer inte iväg lika bra. Är faktiskt klar tvåa. Då ska vi se om Kenneth kan komma in där. Det kan han inte. Andreas är stentuff. Ta med sig Hansen ut. Är ju lite rutinerat förstås att hålla nere där. Han tar jokerspåret direkt. Andreas Eriksson är redan på det första varvet. Kanske han gör klokt i. Här kommer Jernberg och Kenneth Hansen. Och då har vi Andreas då. Han kommer ut bakom dem såklart. Men nu gäller det att lägga ner foten, högerfoten ordentligt där för att försöka gå i kapp eller vara så nära som möjligt i alla fall. När de båda framför väljer att ta jokerspåret. Jernberg går ju från klarhet till klarhet. Har du verkligen hittat rätt med Skoda Fabian? Tight linje från Hansen. Andreas, han är en bra bit efter där. Och Hansen hänger på. Mikael Jernberg där framme. Dryg bilängd efter. Och nu går Hansen in i jokerspåret. Nu blir det spännande att se om man kommer ut framför Andreas Eriksson eller inte. Här har vi Andreas som rundar utfarten ifrån jokerspåret. Och Kenneth Hansen är faktiskt före. Andreas orkar inte, har inte riktigt farten för att utmana Kenneth Hansen som klarar att klämma sig förbi. Fjästan räcker inte till där mot Kenneths Citroën och Jernberg då i täten har nu en skön lucka. Nu är det bara hoppas att det räcker till avståndet han har. Nu har vi Jernberg in i jokerspåret också.
och bör väl rimligen komma ut framför både Hansen och Andreas Eriksson. Det är mycket styrlock där och försöker få bilen att styra in. Såg ut som en understyr väldigt där för Andreas. Men åt Micke Jernberg finns ingenting att göra. Han tar nämligen hitsegern här före Kenneth Hansen och Andreas Eriksson på tredje plats. Så slutade då. Jernberg före Hansen och Eriksson alltså. Vi ska höra vad Kenneth Hansen har att säga. I was quite clear into the first corner and I left space, but still he needed to hit me, and I think it was quite stupid as we were three cars and it slowed him down also. We better to run for the time and for the final. What's your reaction on the times Liam is setting today? He's really pushing me to go faster, but normally I learned him in Portugal and now he's learning me, so it's very good. I'm happy for him and I'm happy for the team that he's running so well. Kenneth Hansen som var lite förgrymmad där på Andreas, som han tyckte tog honom med sig ut på en onödig liten resa där. Det var ju onödigt, menar han, på för att båda blev ju långsamma utav det istället för att gå för en bra tid att kvala sig vidare med. Han var också imponerad av Liam Doran här som fortsätter åka väldigt, väldigt snabbt. Jag såg ni resultaten då efter den andra omgången hit. Då är det dags för hit nummer tre. Andreas igen då tillsammans med Kjell-Arne Smerud, Jérôme Grosjean och Jos Kuipers tillsammans med Kevin Proctor. Dessa fem ger sig iväg. Andreas då i mitten. Men är inte först iväg. Det är Jeanen som tar täten, men Andreas smiter om på insidan där. Riktigt, riktigt snabbt och snyggt gjort. Smerud smiter rakt in i jokerspåret samtidigt som Andreas har fullt upp med start nummer 65, Jérôme Grosjean. Fortsatt hårt uppvaktad av Andreas Eriksson. Det är Proctor som skuggar där i Citroengen. Andreas och Jeanen fortfarande tillsammans. Smerud har halkat efter, tog alltså jokerspåret redan på det första varvet. Andreas väntar lite grann. Och frågan är när han kommer in. Vill inte visa korten först direkt. Nu är Smerud uppe på en tredje plats faktiskt. De närmar sig där bakom. Det kan nog bli lite farligt för de här två där framme. Nu har vi Andreas i jokerspåret. Här kommer han. Han är långt efter. En chans när Smerud passerar honom. Nu har vi naturligtvis fortfarande kvar att få in Grosjean. Men Smerud är förbi Andreas Eriksson. Smerud som var inne redan på det första varvet, alltså i jokerspåret, start nummer 16. Då har vi fransmannen där inne. Ska han räcka till nu då? Det blir stentufft och han är väl för Andreas, men inte före norrmannen. Norrmannen i täten före Grosjean och Andreas på en tredje plats, tyvärr. Det vildes inte riktigt för Andreas Eriksson här. Långt ut och nästan så han smeker barriären där över startmål. Den lilla korta startmålrakan, och där klämmer han sig faktiskt förbi fransmannen. Det var en hårig manöver från Andreas som hade bestämt sig. Han skulle förbi bara. Jag undrar hur bra den här bilen mår som Grosjean kör. Den ger ifrån sig lite märkliga rökpuffar. Kanske inte helt kry för fransmannen. Men vinner gör i alla fall Kjell-Arne Smerud som tar hand om hitsegern i sin Ford Fiesta. Han vinner för Andreas Eriksson med Grosjean på en tredje plats. Kuipers fyra och Proctor blir femma. Han är starten igen. Kolla Andreas här som håller igen lite och så försöker han smita om på insidan. Nu ska vi titta till A-finalen då i division 2. Här har vi Knut-Ove Börseth, Ole Christian Nottveit, Gene Knis från Belgien, Roman Castoral i en Opel Astra och så Derek Towell i en Ford Fiesta.
De här är ju alltså bakhjulsdrivna 2 liters motorer. Lite annan typ av körning naturligtvis med tvåhjulsdriven bil. Bakhjulsdrivet dessutom i den här klassen. Och Kniss i sin BMW 20 väljer att ta i åkerspåret redan på första varvet. Start nummer 201, Knut Ove Börseth i ledningen. Högvarvet så det förslår i alla fall. Mottveit hänger på där bakom i Citroën Xara, men halva bilen hänger ju efter. Och sen en liten tryckare bak till och karossdelarna har släppt. Nummer 221, Derek Towill, skuggar i den blå Ford Fiestan. Mottveit, vi ser han har fått en liten tryckare bak till, men det där är ingenting som stör honom överhuvudtaget. Det är bara lite kosmetika bak till, ingenting att bry sig om. Han är nu framför Börseth. För det att Börseth har varit inne i jokerspåret. Och nu sticker Towill in och tar det spåret. Och vi ser att Börseth är uppe och stöter nu på sin landsman. Och tar sig också förbi. Snyggt. Riktigt snyggt. Bromsar sent. Och nu lämnar den här kofångardelen Mottveits bil. Hör förarna jobba med gasen där för att kontrollera bilen så gott det går. En riktigt norsk batalj. Här är vi Derek Towill då, som nu kämpar hårt med belgaren Kenis. BMW försöker nästan klättra på insidan där och han trycker till Towill bak till också. Irländaren vänds runt och får lite för mycket sladd och blir stående åt fel håll. Och det där var väl inte så schysst kanske. Nu har vi Mottveit inne i jokerspåret och det är ju Börseth. Ledningen ganska enkelt. Börseth som där passerar över mållinjen som vinnare i A-finalen i Division 2-klassen och en näve ut genom dörren. För att ta emot publikens applåder. Så här slutar alltså A-finalen i Division 2. Börseth vinner för Mottveit, dubbelt norsk. Keni från Belgien, Castoral och allra sist Towill då som vändes runt där som ni kommer ihåg. Yes! Kerlabo, what a demonstration! Jo, it was a good heat I think. We could take a perfect start and I was a bit unsure because I didn't know if Nutt has taken the Joker. So I had to take him there. And I knew that I could take it a bit cooler. But I could show that the car has the right engine now. So that was good. But it wasn't necessary to take Nutt there. So, but the final, I think it was okay. Jag var lite osäker där på om han hade tagit jokerspåret av Mottveit och körde förbi bara för säkerhets skull. Sen kan han ju ta det lite lugnare. Ska vi titta på minsta klassen då som heter Division 1A. Framhjulsdrivna bilar, 1600 motorer. Här har vi Timur Timirtjanov i en Renault Clio. Tillsammans med Steven Bossard i den vita Citroën C2an och det är ryssen som tar täten men kommer alldeles för brett in i första kurvan. Bossard fortsätter samtidigt som ryssen dök in och tog jokerspåret direkt bakom sig. Start nummer 104 som är Rachmatulin heter han. Ilda Rachmatulin, annan ryss i en Renault Clio. Men Bossard där framme, han har läget under kontroll så här långt i alla fall. Men jagas utav Rachmatulin. Helt annan körstil för de här killarna då än i Division 2. Det här är ju alltså framhjulsdrivet istället. Men fortfarande tvåhjulsdrivet. Och lite motorsvagare bilar dessutom.
handlar ju mest om att försöka hantera understyrda bilar, vilket det är då när det är framhjulsdrivet på det här viset. Och vi ser hur de lyfter bakhjulet, ena hörnet i luften mest hela tiden. Rosard fortfarande före ryssen, Rachmatulin. Och sen är det då Timirchanov som hänger på där bakom. Timirchanov, han gick ju tidigt in och tog jokerspåret. Nu är det Rachmatulins tur. Och här kommer ryss nummer två. Han är ju faktiskt före. Med marginal dessutom. 103 där, Timur Timirchanov. Men 192 här, Steven Bossard i sin Citroën C2. Har läget under kontroll. En ganska skön lucka. Vi får väl se hur pass stor den där luckan är när han sen väljer att ta jokerspåret. Minst en gång ska man ta det alternativspåret alltså. Och det gäller att tajma det perfekt. Och det är inte så lätt att se vart bilarna är där bakom eller i dammet på banan. Rachmatulin åker hårt i vilket fall, försöker att täppa till så gott han kan. Men åt Steven Bossard verkar det vara lite att göra. Och här går fransmannen i mål som vinnare i division 1A-klassen. Framhjulsdrivet alltså 1600 motorer. Firar med lite extra sladd. Bossard före Timirchanov och Rachmatulin som alltså blir trea. Leganov på en fjärde och Čermák slutar femma. Steven, congratulations. First European race and a win. Yeah, first race and a win. It's my first race, so I can't believe I'm so happy. Första racet och direkt en seger. Kan knappast tro att det är sant nu när vi nu laddar för den stora klassen där Mikael Jernberg rullar fram allra längst fram. Mikael Jernberg, vinnaren i Portugal. Den första endeltävlingen kan vinna den andra också. Ja, det är frågan där. Sverre Isachsen vill säkert ha ett ord med i laget. Nummer 86, David Genet, Liam Doran, Kjell-Arne Smerud och Kenneth Hansen. De övriga i A-finalen som nu tar sin start. Doran får sig en liten tryckare där och åker långt ut. Får sig en tryckare av Sverre Isachsen. Och Sverre väljer alternativspår direkt. Får med sig Citroängen som väl är Kenneth Hansen, ja. Hansen hänger på Isachsen och här är det riktigt tuffa tag för Genet och Liam Doran. Doran som trycker till fransmannen ordentligt där. Aggressiv som bara attan, men längst fram Mikael Jernberg. Vilken snurr han har fått på den här Skoda Fabian. Den bara flyger fram där framme och han verkar onåbar verkligen. Doran tittar på insidan. Försöker och där får han ett mycket bättre spår. Nu blir det väl lite kontakt där kanske och möjligen att han kan klämma sig förbi. Svårt att se i dammet här, men Jernberg leder före just Doran. Ja. Doran är förbi och Sverre Isachsen ligger på tredje plats. Isachsen som var tidigt in i jokerspåret och har klarat av den biten. Nu är det bara att hålla nere och försöka täppa till luckan så gott det går. Doran som ett par bilängder bakom Mikael Jernberg i täten. Doran ligger på stenhårt här, nummer 15. Nu är han inne i jokerspåret. Ska vi se då, här kommer Sverre Isachsen. Det är den kampen som är intressanta. Sverre Isachsen rundar. Var har vi Doran som är bakom? Jajamän, vad tog han vägen, Liam Doran? Sverre Isachsen tvåa bakom Mikael Jernberg. Ska vi se då när Jernberg går in och tar jokerspåret här om en stund. Hur det kommer att se ut mot Sverre Isachsen. Smerud på tredje plats just nu. Jagar av Liam Doran just. Som tappade ner till fjärde plats. Sen är då Genet och allra sist Kenneth Hansen. Tyvärr för Hansen verkar inte funka till 100%. Isachsen, Smerud, Doran, Genet och allra sist alltså Kenneth Hansen. Ja, tätt och jämnt i A-finalen i stora klassen alltså i Rallycross EM. Ja, är luckan tillräcklig? Det är frågan det. Smerud och Doran fortfarande tätt tillsammans.
Ja, dammet ligger tätt fortfarande över banan här i Frankrike. Circuit de Kerlabo som heter i Cohiniac. Och Jernberg, han försöker öppna upp en tillräckligt stor lucka mot Sverre Isachsen. Frågan är om han kommer att klara det. Gené nu framför Doran. Smerud har tappat sen han tog jokerspåret. Vi får se att Doran kan klämma sig förbi då. Nu har vi Jernberg inne i jokerspåret och då är det intressant att se när han kommer ut igen. Om han är före Isachsen, och han är före Isachsen, men inte är det mycket. Det är nästan så att de är jämsidigt. Isachsen är 2 decimeter bakom. Tuffar till. Jernberg lite grann där, men Micke Jernberg är fortfarande framför. Isachsen ligger på stenhårt där bakom och det är Mikael Jernberg som tar segern igen. 2 raka. Vilken inledning på säsongen för Mikael Jernberg. Kul också för Sverre Isachsen som fortsätter att vara snabb. Även om det inte räckte till den här gången. Liam Doran slutar 3 till slut. Gené blir 4 och Smerud på en 5:e plats. Ja, vilket resultat för Mikael Jernberg. Jag förstår glädjen i teamet. 2 raka segrar på de 2 första endeltävlingarna. Very well. The car works very good and good starts the whole weekend. And yeah, nothing can be, it can't be any better. Everything works very, very good. My driving is good. The car is perfect and yeah, it's very good. It was close, but Michael was fast as we can. And I tried to make it hard for him. I make some 2 small mistakes in the bottom and the corner here, uphill, and that was then he got 5 meters on me. And I cannot take that to the right, but I push him over the finish line. The next track is Leiden Hill. A track for you? It's definitely a track for me. It's a track with big balls. And Leiden, I will fight for it. Be sure. Ja, han gav allt, Sverre Isachsen i alla fall. Det räckte inte hela vägen mot Mikael Jernberg nästa gång, alltså 29 till 31 maj. Här är EM Rallycross igen, då är det Storbritannien som gäller. Då är frågan om Mikael Jernberg kan ta sin 3:e raka. Nu tackar vi för uppmärksamheten och hoppas att du hänger med oss nästa runda, alltså från Storbritannien. Tack så länge, säger Janne Blomqvist.